Hej hej, Emelie heter jag. Välkommen. Det här är en uppdatering i projektet Midsommar som jag och Anneli Nordqvist har hittat på. Det här är den fjärde uppdateringen. Det är ett 7 månader långt projekt. Man har 7 produkter som man använder under hela tiden. Och sen är man färdig med dem eller har nått sitt mål så byter man ut. Allt enligt en lista på 22 olika ämnen kan man säga. Som är kopplade till midsommar. Och där får man göra hur man vill om man vill göra det. Någon slags spontan... Vad heter det? Nu kommer jag på engelska ord. Att man väljer medvetet någonting. Eller att man låter ett hjul eller ja, någonting annat. Slumpen avgöra vad man ska välja för någonting. Jag gör så att jag har... jag väljer inte ämne. Utan jag låter slumpen avgöra det. Och sen så väljer jag en produkt som hör ihop med ämnet. Den här gången har jag inga saker som jag har använt slut på. Så att jag ska bara gå igenom helt enkelt hur långt jag har kommit på med de sakerna som jag använder i det här projektet. Och det kliar i ansiktet. Först ska jag bara säga, jag ser inte klok ut idag. För det första är min utväxt hysteriskt ful. Jag ska färga det alldeles snart. Men det är inte det som är det värsta. Det värsta är min sminkning. För den är helt, den håller på att rasa samman. Jag vet inte, jag håller på med och använder en primer som är... så här glowy eller dewy eller någonting sånt där. Och nu är det, det var 13 grader varmt ute idag. Och det är, alltså jag kan inte ha det för det är så här varmt. Men jag har så lite kvar så jag vill bara använda slut på det. Så hela min, alltså hela ansiktet är helt krackelerat. Och ögonskuggan kan vi inte tala om för den är skitful. Och har också bara lösts upp. Det är en produkt här som jag inte kan använda. Som jag testade idag för andra gången och det går inte. Men, nu till själva projektet. Jag har, min första produkt är för familj. Någonting som man både älskar och hatar. Och jag valde en läppprimer. Och det stämmer ju rätt bra med den här. Det är NYX. Och den heter Lip Primer i en beige-aktig färg. Den är nästan genomskinlig. Jag har inte använt den mer än idag. Sen förra gången. Det är skitdåligt. Första 2 månaderna använde jag den inte alls tror jag. Sen använde jag den och inte använt den igen. Jag glömmer bort den här. Det är inget bra. Jag kan inte göra ett nytt. En ny linje där på korken. Kommer jag kunna använda slut på den här på 3 månader? Väldigt tveksamt. Den får vara kvar för att jag känner att. Jag blir lite så här envis med den här. Jag måste komma ihåg att använda den. Nu är det som när jag använder den idag så märkte jag att jag var väldigt så här. Jag behöver skrubba läpparna för det var mycket hud som jag helt plötsligt upptäckte att jag hade som ska bort. Som inte ska vara där. Men. I alla fall den. Helt oanvänd nästan förutom idag då. Sen har vi för vänner. Någonting du är väl bekant med. Och jag valde här MAC Fix Plus. Prep and Prime. Ni vet. Den här har jag nog bara använt en gång tror jag. Jag gjorde inte ens ett nytt märke. För att jag håller på och faktiskt försöker använda slut på 2 andra sprayer. Och det går lite långsammare än jag trodde. Så snart jag är klar med den så kommer jag använda den här jättemycket. Jag tycker om den jättemycket. Och den här kommer jag kunna använda slut på 3 månader. Det är ingen fara. Lite tråkigt bara att det inte händer någonting i det här projektet. Sen har jag för natt. Något du använder till natten helt enkelt. Och jag valde där ett läppbalsam från Burt's Bees. Det lilla. Ingen jättefavorit måste jag säga. Varken till lukten eller till paketeringen eller till konsistensen. För det första är den här lilla korken som är så himla svår att få upp. Sen luktar det vattenmelon, så här fake vattenmelon tycker inte jag luktar gott. Eller luktar inte ens vattenmelon, det luktar melon. Och sen är den inte särskilt bra heller. Men jag har inte så super mycket kvar. Den här var helt full i början. Och jag väger den här faktiskt. Och då har jag använt upp 0,6 gram sen förra gången.
Så det är nog ganska mycket. Får man putta till den lite när man ska vrida ner den. Men ja, men jag är nog lite glad när den här tar slut. För den här var inte min grej. Jag gillar faktiskt, just till natten, för jag använder den här till natten. Jag gillar faktiskt bäst saker i burk. Eller i tub. För då kan man ta lite mer. Men så här, det är så svårt att liksom... Det kommer inte på mer produkten liksom, än vad som är möjligt. Men med någonting som man kan ta med finger kan man ju bylsa på lite extra. Ni förstår vad jag menar. Sen för jordgubbar, någonting rött eller koppling till bär. Och jag var ju tvungen att välja den här I Love Strawberry Cream. Duschkrämen förstås. Här ser ni, jag har inte jättemycket kvar. Men den här är ganska stor, den här flaskan. Jag var ända... Var var det någonstans förra gången? Här. Så jag var där uppe. Och där är ett hårstrå. Så den här... Ja, det är verkligen inte mycket kvar den. Men det är väl någon vecka kanske. Eller så. Sen för mörker. Så någonting svart eller med svart förpackning. Och jag valde den här mascaran. Och den här kom in i projektet förra gången. L'Oreal Telescopic Extra Black. Någonting sånt. Jag använde den här till mina undre ögonfransar. Och mitt mål var att använda den här 28 gånger. 7 gånger per månad. De månaderna som är kvar. Och jag faktiskt använde precis 7 gånger. Så jag ligger väl i fas med vad jag tänkt. Och då har jag ändå varit sjuk 2 gånger. Jag inte har sminkat mig nästan någonting. Så det är faktiskt, jag är rätt nöjd med det. Och det är mest bara för att använda den. För att jag hoppar gärna över och ha mascara på underögonfransarna. Jag har inte det idag, nej. För jag tycker det är bara jobbigt. Men det är klart att det ser snyggare ut. Den här har ju gått ner också faktiskt då med... Oj. 0,05 gram. Oj. Jösses. Sen har vi bada. Det var också någonting som kom in i projektet förra gången. Någonting blått eller någonting som heter någonting med vatten. Och vad valde jag? Jo, den här. Art Deco Eye Makeup Remover. Jag har inte gjort någon ny linje, men det kan jag faktiskt göra. Även om det inte är mycket. Men man använder väldigt lite av den här när man väl använder den. Så den här kommer nog ta sin lilla tid. Så ser det ut. Men jag får nog skynda på lite om jag ska kunna använda slut på den här. Jag är säker på att jag kan det. Jag har inte liksom ansträngt mig. Men det är också så här att när jag tar sminka mig så använder jag inte den här. Och det gick bort en massa dagar. Sista månaden. På det att jag inte sminkade mig. Så. Den hoppas jag att det kommer bli lite... ett större gap till nästa streck. Till nästa gång helt enkelt. Och sen den sista då. Grädde. Också nytt från förra gången. Och där blev ju en liten mist. Och jag trodde att det här shampoo som jag valde var vitt. Det är genomskinligt. Men okej då. Den är en vit förpackning. Terre de Mars. Jag vet inte hur man uttalar det. 019. Det är något shampoo. Jag gillar det inte. Anneli sa att det var uttorkande. Ja, det kanske det är. Jag tycker bara inte om det. Det är rinnigt. Och det är liksom... Det känns inte bra helt enkelt. Jag vet inte vad jag ska säga. Och sen när man vet att det här är ett så här dyrt märke. Då blir man lite irriterad. Då tycker man det är ännu sämre bara därför. Jag är någonstans här nere i... Jag ska se om jag ser... Nej. Ah, det känns väldigt... Jag är någonstans här nere. Jag har ju inte direkt snålat på den när jag använt den. För att jag tycker inte så om det. Så det var det av de 7. Nästa gång kan jag definitivt ha den slut. Och den kommer ta slut. Så då får jag rulla in lite nya saker där. I övrigt så hoppas jag bara att jag definitivt använder den här primern. Och hoppas hinna börja använda den också. Samt den där lite mer än vad jag har gjort. Men det tror jag. Och så 7 gånger på den här vore ju toppen. Och den här får jag bara liksom... använda i min takt. Det var allt för idag. Ha det så bra. Hoppas vi ses i någon annan video. Hej då!